Jag har aldrig sett en helikopter lyfta ut. Oj! Det är jävla stor helikopter! Oj, oj, oj! Oj! Oj jävlar du! Oj! Oj, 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 oj! Oj då! Oj! Åh oh, nej! Det såg ju ganska stabilt ut när jag parkerade först då. Jävlar vad vi pickup trucks ställer oss. Det är ju typ bara pickup trucks. Hörrni, han är okej! Patrik är okej, han hade hoppat ut i luften så han är nere i vattnet. Ja, vilken tur! Varför sitter du och tar självis för? Nej, jag tog bild på... Där är ju Patrik. Ja, ja. Ja, vad fan, det här har döden. Åh jävlar, du klarar dig. Jag hoppade ut i vattnet. Jag tror någon ville över bron men insåg att det inte gick. Oj jävlar! Åh satan! Bara typ bästa var pickup trucks också. Åh oh, jag såg det i vattnet! Åh får du inte vara med! Helikoptern är ju borta i alla fall. Det var väl det. Jag är ju nere i vattnet stackaren. Bra jobbat Patrik. Det var riktigt bra. Han simmade han ju. Ja, vad bra.